Okej, då är det torsdag. Ja. Torsdag. Och det är ovanligt tidigt för vad du. Ja, jag brukar aldrig vara vaken så tidigt. Nej. Men jag somnade ju väldigt tidigt igår också. Ja, precis. Och Samurai, han är lite förvirrad för han tycker liksom att nu var det väldigt konstigt. Under kunde dra på bordet för vissa konstiga ljud. Ja. Han tycker att det är konstigt när vi är uppe så tidigt bägge två. Mm. Men varför är vi uppe så tidigt? Ja, idag är första glasset till nya huset. Dom, dom, dom. Jag skötte ljudeffekterna. Ja, jag hörde. Ja. Det känns så overkligt på något sätt. Ja, faktiskt. Nu kör vi bara grejer från förrådet och sånt som vi inte liksom har haft inomhus på det sättet. Så det är inte så att vi kommer se att det ja, Samurai vill också vara med. Det är inte så att vi kommer se att det händer någonting. Nej. Sådär, men det är första lasset upp. Det är massa mil att köra, det är massa grejer att bära. Och så det blir lite mer så här. Ja, alltså om vi kör tre last totalt, vilket vi hoppas på, då är ju det en tredjedel gjord när vi är hemma imorgon. Eller ja, faktiskt. Eller vad jag ska säga. Så att det är ändå, en tredjedel, det är ju ganska mycket, tänker jag. Även om det inte syns så mycket. Så. Nej, ja, en tredjedel, det är ju faktiskt, det är ungefär lika mycket land som det finns på hela jorden, jämfört med mängden vatten. Ja, så kanske. Så vi flyttar allt land på hela jorden. Ja, det var lite överdrivet kanske. Ja, men fördelningsmässigt. Ja. Nej, men det ska bli nice faktiskt att komma igång liksom. Alla undrar ju när vi ska flytta. Mm. Och vi vet ju inte när vi ska flytta. Vi vet bara att vi ska vara borta härifrån den 29 maj. Senast ska vi vara borta från Västerland. Eller precis. Ja, från lägenheten vi bor i nu. Ja, från Stockholm kan man säga. Från Stockholm, ja. Nej, alltså det är ju ingen som förbjuder oss att vara kvar i Stockholm. Men vi kommer inte ha någonstans att bo. Vi kommer inte ha någonstans att bo. Hallå, jag är hemlös. Ja. Nej, men... Hej. Så, och det är ju ändå 8 veckor dit typ. Så att på det sättet känns det ju inte som att det liksom är någon stress där. Och samtidigt så tänker jag att nu när man kör första lasset, då vill man ju kanske köra andra och tredje också, bara för att liksom inte vara mitt emellan. Mm. Jo, för det kan ju vara jobbigt också. Ja, det märker vi nu. Det är så sjukt jobbigt med allting nerpackat. Ja. Det blir så här. Ja, men den där grejen behöver jag. Ja, just det. Jag visste att den låg, men nu ligger den i en kartong någonstans. Ja, den där jag verkligen har saknat i mina vantar. Ja, den ligger i en kartong någonstans. Den ligger i en kartong någonstans. Ja, jag saknade en multimeter. Ja, det var ju lätt. Jag kunde köpa en ny. Ja, så är det. Ja, nej, vi ska köra 54 mil ungefär norrut. 58. 58 till och med. Ja, du ser. 580 kilometer. 580 kilometer, ja. Mm. Kan man ju räkna på vad det blir. Det blir långt. Det blir långt. Ja. Ja, men jag tänker också, vi körde upp dit i januari sist. Mm. Då var det ändå ganska mörkt rätt mycket. Jag tycker det har blivit väsentligt ljusare sedan dess. Ja. Så jag tycker det ska bli ganska kul, för att vi hade inte så himla många ljusa timmar då. Och framförallt eftersom vi spenderade det mesta ljusa tiden på plats. Vi körde ju nästan ingenting när det var ljust. Nej, det är sant. Så är sant. Tycker jag att det ska bli ganska nice att köra när det är ljust också. För att, okej, nu vägen från Sundsvall till Ramsele var ju inte så mycket att se kanske. Det var ju väldigt vacker vinterväg när vi körde där. Mm. Det var ju trädigt. Men det ska bli kul att se liksom, här nere har vi ju, här nere, men i Stockholm har vi vår nu. Ja. Det är liksom, om vi skulle bo här på en gård, då är det dags att börja odla. Då är vårbruket igång. Ja, jo, det är sant. Jag tycker mest det ska bli kul att se om ja, snön började i Hudiksvall i januari. Var börjar snön nu? Precis. Och om vi kan se något mer av liksom själva marken som hör till huset. För det gick ju inte så någonting sist. Nej, det är sant. Det längtar jag efter att få se. Så det kan ju vara kul, tänker jag. Men också se kanske lite mer samhälle och sådär. Det är inte lika... Alltså vi körde ju när det var så mörkt. Ja, precis. Men nu kanske man hinner se någonting i alla fall. Ja. Så på det sättet tycker jag att det ska bli rätt trevligt att kunna se lite hur det ser ut. Men ja, långt är det. Ja, långt är det. Eller, ja. Alltså jag tycker inte egentligen att 58 mil heller är så långt. Men vi ska ju köra 58 mil dit och sen ska vi köra hem. Samma dag. Samma dag. Plus att vi ska lasta bilen först och sen ska vi lasta ur allting där. Ja, så att, och i vanliga fall har man liksom en liten armé med människor som hjälper dem. Ja, och nu är det bara du och jag. Nu gör vi det själva. Och jag har en rygg som inte riktigt funkar som den ska, så jag kan inte riktigt lyfta tungt. Nej, jag vet. Så det blir en utmaning i sig, tänker jag. Plus att jag tänker så här, det blir lätt att lasta där vi har grejerna nu i förrådet. Ja.
För där är vagnar och hissar och sådant. Så det är inget svårt, vi har baklyft. Men på gården så misstänker jag att... Ja, det blir pirra att lyfta. Ja, och väldigt mycket baklyft för att få ner allt från lastbilen. Liksom. Ja, men det kör vi ändå. Ja, nej, så, ja. Så vi får väl se. Ja. Jag känner bara att det kan bli väldigt jobbigt när man ska göra så mycket på ett dygn. Ja, precis. Men i värsta fall så får man ju stanna någonstans och sova en stund. Eller... Ja, tänk att vi sover omväxlande i bilen. Ja. Den är nog inte så skön att sova i den här bilen. Det är lite det jag tänker också. Nej, annars hade det varit nice att bara stanna och sova bägge två en stund. Ja, fast jag kan inte sova i en bil. Liksom, bilar är inte gjorda för mig. Nej. Det ska vara en stor Bentley eller en så här jättepickis. Eller någonting. Men vi kan lägga det i skuffen. Mm, gud vad skönt. På vägen hem men jag ser det ju tomt där. Ja. Så att du bara slänger in. Ta med en luftmadrass. Ut en filt och så får du ligga där och guppa runt. Krypa ihop i fosterställningen och guppa runt. Det låter ju jättetrevligt. Men det kan ju svara kanske. Jag vet inte, det blir lite hårt. Ja. Nej, alltså jag tycker inte... Alla säger att vi flyttar så himla långt bort. Och 58 mil, det är 8 mil längre än typ till Ullared härifrån. Ullared tycker jag, det är inte så långt härifrån. Nej. Det, men sen, det spelar ingen roll om man flyttar. Jag menar, vi har ju bekanta som grannar som umgicks jättemycket med förut. Ja. Som har flyttat 58 kilometer, eller mindre än 58 kilometer. Ja, ja. Bara någon mil. Ja. Men de träffar man inte heller. Nej, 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 precis. Det är inte alltid avståndet som är liksom den stora grejen som gör att man inte ses. Så det är, ja. Ja, det ska bli intressant. Ja, faktiskt. Jag tycker det blir jättekul att se huset igen. Ja, faktiskt. Nu kan man se med lite andra ögon. Ja. Första gången är det ofta så här, oh, nu blir det lite mer så. En annan sak som jag tycker är väldigt rolig det är att vi ska betala de sista 27 000 och sen äger vi huset. Och det ska vi göra idag, faktiskt. Ja, det är stort. Sen är huset helt vårt och utan lån. Precis, inga huslån. Ingen hyra. Nej, det är jättenice faktiskt. Det är fastighet skatten på det. Men den är ju liksom... Alltså det där huset 100 lappar per år. Ja, det där huset är inte värt någonting, tyvärr. Alltså för oss kommer det vara värt massor. Mm. Men hos Skatteverket så har vi lyckats, för det är nog inte värt någonting hos dem. Nej. Så det blir ju inte mycket till fastighetsskatt att orda om. Nej, det är perfekt. Så den behöver vi inte riktigt tänka så mycket på. De har ju inte vett att värdera sånt som... Ursäkta. Corona. Mm. De har ju inte vett att värdera sånt som liksom självhushållning och åkermark och... Alltså, yeah. Vett och värde. Det är väl ganska bra för vår del att de inte börjar beskatta den grejen nu. Ja, ja, men liksom, de tittar ju mer på liksom, bubbelbad och japanska toaletter. Ja, de går på marknadsvärde. Ja. Ja. Så är det. Så att, men det ska bli nice, vi är husägare helt och hållet för första gången i vårt liv idag. Mm. Lite senare idag. Lite senare idag, ja. Vi har ju ägt en bostadsrätt i 20 år, men vi har aldrig ägt ett eget hus. Precis. Ja, det är riktigt häftigt. Så det tycker jag är kul. Ja. Ja, det är en bra början. Mm. Det ska bli väldigt nice.